Välkomna. Välkomna att fira högmässa idag på tredje söndagen efter trefaldighet. Dagens tema är förlorad och återfunnen. Välkommen till er som är här och till er som följer oss via digital sändning. Idag följer vi första årgångens textläsningar. De finns på sidan 1469 i psalmboken. Kollekten idag är en församlingskollekt som går till skattkistan. Och skattkistan är där man kan, alla barnfamiljer är välkomna för att hämta kläder när det fattas hemma i garderoben och pengarna tryter. Kollekten kan swishas eller lägga sin korg vid utgången efter mässans slut. Att vi firar mässa innebär också att det är nattvard. Vi tillämpar intention, vilket betyder att du får ta emot brödet i din hand och sen själv doppa det försiktigt i vinet. Det går också bra att istället få en välsignelse. Då lägger du din ena hand på din axel som ett tecken till prästen, så får du det. Våra oblater är glutenfria och vinet är alkoholfritt. I Vikenkyrkan idag klockan 15 så är det avtackning av Boel-Marie. Och på lördag är det gudstjänst i midsommartid i Aktions kapell. Och på, då ska man, kan man ta med kaffekorg och sen får man höra på körsång. Och bön. Gud, vi samlas i ditt namn och ber om ditt stöd. Visa oss vägar som leder till liv. I Jesu namn. Amen. Låt oss nu lyssna till klockringningen. Thank you.
Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Du som har skapat världen och allt den rymmer. Du som är Herre över himmel och jord. Bor inte i tempel som är byggda av människohand. Himlarna och himlarnas himmel rymmer dig inte. Du är här, inte långt borta från någon av oss. I dig är det som vi lever och rör oss och är till. Vårt ursprung och mål har vi i dig. Med jordens alla folk i alla tider tackar och lovar vi dig och ber och bekänner. Jesus Kristus, jag kommer till dig i längtan efter upprättelse. Jag har brustit i kärlek till dig, till skapelsen, till mina medmänniskor och mig själv. Förlåt mig. Möt mig enligt ditt löfte att ta emot alla som söker dig. Och Gud, som är oändlig i sin kärlek, älskar dig, befriar dig och förlåter dig. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Låt oss tacka och be. Tack Gud för att du möter oss med förlåtelse och ger oss kraft att leva. I Jesu namn. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Dagens bön. Kärlekens Gud som aldrig upphör att söka oss. Drag oss upp ur nöd och förtvivlan. Möt oss med din öppna famn och bevara oss i tryggheten hos dig. I Jesu namn. Amen. Profeten Mika är förkrossad över hur det är ställt med hans folk. Här frodas egoism, maktmissbruk och våld. Som en följd av detta beskriver Mika hur Gud ställer sitt folk inför detta och tar bergen till vittne. Men Gud låter inte sin vrede bestå för evigt. Vi läser från Mika 7, verserna 18-20.
Vilken Gud är som du, du som tar bort skuld och förlåter synd hos dem som är kvar av din egendom. Din vrede består inte för alltid, du vill helst visa nåd. Du förbarmar dig över oss på nytt och utplånar våra brott. Du kastar alla våra synder i havets djup. Du ska visa Jakob trohet och Abraham nåd, enligt den ed du i forna dagar gav våra fäder. Och Paulus skriver till de kristna i Rom om allt det goda de fått genom Jesus och om hur Guds kärlek har ingjutits i deras hjärta. Kärleken framträder som allra tydligast för Paulus i Jesu lidande och död. Och vi läser från Romarbrevet 5, verserna 6-11. Medan vi ännu var svaga dog Kristus för alla gudlösa när tiden var inne. Knappast vill någon dö för en rättfärdig. Kanske går någon i döden för en som är god. Men Gud bevisar sin kärlek till oss genom att Kristus dog för oss medan vi ännu var syndare. Då vi nu har gjort rättfärdiga genom hans blod ska vi av honom så mycket säkrare bli räddade från vreden. Ty om vi var Guds fiender och blev försonade med honom genom hans sons död, då ska vi när vi nu är försonade så mycket säkrare bli räddade genom hans sons liv. Ja, inte bara det, vi har vår stolthet i Gud tack vare vår Herre Jesus Kristus, genom vilken vi nu har vunnit försoningen. Så lyder det heliga ordet. Tack. Nu ska vi sjunga en psalm som är med omkväll, det vill säga en refräng som alla är med i, och sen kommer några verser som jag sjunger emellan. Och så sjunger man det här omkvället om och om igen. Så det var jag.
Vi lyssnar till dagens heliga evangelium. Alla tullindrivare och syndare sökte sig till Jesus för att höra honom. Fariseerna och de skriftlärde förargade sig och sa: "Den mannen umgås med syndare och äter med dem." Då gav han dem denna liknelse: "Om någon av er har 100 får och tappar bort ett av dem, lämnar han då inte de 99 i öknen och går och letar efter det borttappade tills han hittar det? Och när han hittar det blir han glad och lägger över axlarna. Och när han kommer hem samlar han sina vänner och grannar och säger: "Gläd er med mig, jag har hittat fåret som var förlorat." Jag säger er, på samma sätt blir det en större glädje i himlen över en enda syndare som omvänder sig än över 99 rättfärdiga som inte behöver omvända sig. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad var du, Kristus. En bräkande fårskock. Har ni mött en sån någon gång? Kanske på en biltur på slingrande vägar genom norska eller svenska fjällvärlden. Plötsligt kommer de som en gråvit massa och så får man snällt stanna bilen och vänta tills alla har passerat. Och det kan ta ett litet tag. Kanske är vi allihopa som en bräkande fårskock. De något sånär väluppfostrade och rättfärdiga fåren, de håller sig tryggt inom follans gränser. Men så finns det alltid de där, alltid några som aldrig kan rätta in sig i ledet och som försvinner bort från flocken. Kanske för ett spännande äventyr eller så har de blivit tagna av vargen. Liknelsen är faktiskt inte så tokig. Titta bara på vilken gammal skolklass som helst som du kommer ihåg. De allra flesta klasskamraterna lever helt vanliga liv. Jobb, karriär, familj och så vidare. Skulle man jämföra en medelklassklass i någon slags metaperspektiv så skulle ändå våra liv se något sånär lika ut. Tyvärr så kan man ju konstatera att en eller ett par klasskamrater bokstavligen har det gått åt skogen för. De vilsna, borttappade fåren kanske. De där som på något vis försvann bort i några av livets snårskogar. Det finns överallt. En skolklass är ju en slags flock. En flock av många i våra liv. Familjen är en flock. Umgängeskretsen, kompisar, arbetskamrater, församling, idrottsförening kanske, fotbollslag, grannsamverkan och så vidare. Under ett liv så figurerar vi, medvetet eller omedvetet, i olika flockar och olika gemenskaper. Genom skapelsen och evolutionen så är vi skapade till gemenskap med varandra. Utan grupp, inget skydd. Ingen föda, inga vänner, ingen partner.
utan andra människor och den kunskap som de bidrar med, så står vi oss slätt i de flesta situationer. Vi behöver helt enkelt varandra för att överleva. Människan är precis som fåren ett flockdjur, och tillhörighet med en grupp är livsviktig för vår överlevnad. Vi mår bra när vi har samhörighet med andra människor. Rent medicinskt så kan vi se att vår hälsa påverkas av känslan av gemenskap. Ofrivillig ensamhet, det är svårt. Och när det kommer till ohälsa så kan ensamhet leda till andra sjukdomar. Det finns faktiskt fysiska sjukdomar som går att koppla till ofrivillig ensamhet. Framförallt psykiska sjukdomar som depression och så vidare. Kognitiva förmågor blir också sämre om vi känner oss ensamma. Vi upplever det som ett kontinuerligt stresspåslag i kroppen, och det påverkar oss negativt både fysiskt och psykiskt. Varför känslan av gemenskap är så viktig går troligtvis att koppla till våra instinkter, till grunden. Som flockdjur så har gemenskap och tillhörighet varit en grundbult för överlevnad. Utan flocken var det svårt att överleva. Och om du skulle bli utstött eller skild från gruppen, så innebar det en livsfara och sätter genast igång en stressreaktion. Vi behöver alltså varandra. Vi trivs i just vår flock, med människor som liknar oss och som lever ungefär likadant som vi. Ibland kanske vi kikar lite grann på andra flockar och tycker kanske att vår flock, vår gemenskap, är lite bättre. Lite mer organiserad, lite bättre upplagd. Och det behöver ju inte vara helt sant. Vi kanske tänker så eftersom vi vill stärka känslan av gemenskap, av rädsla för att bli utanför. Vi och dem. Vår prydliga flock och andras slarviga häng. Det är ju skillnad på folk och folk. Jojomensan, det vet ju alla. Tror vi kanske. Medvetet och omedvetet. Vi är bra. Och de är lite sämre. Just våran fårjord består av lite bättre tackor och baggar, tänker vi kanske. Våran fårskock, den är bra. Det finns många liknelser i Bibeln som så lätt lockar in oss i fällan att göra skillnad på folk och folk. Att skapa ett vi och ett dom. Fast allt sånt egentligen är en chimär. Det finns fariseer, det finns lärjungar, det finns överstepräster, tullindrivare, fiskare. Och det är ju inga homogena grupper. Alla de här är grupper av unika individer som har olika erfarenheter, intressen och behov. Och så tänker jag att det också är med den liknelse som Jesus ger oss i dagens evangelium. För nog ligger det nära till hans att tänka på mig själv som antingen eller. Jag tror att vi är lite både och. Lydiga små får och borttappade. Jag är ett borttappat får och rättfärdig. Likadant är det med den jag möter, min granne. Min kompis, den som bor i Kil. Vi är fariseer, vi är lärjungar, hjälpare och i behov av hjälp. Både otroligt starka och svaga på samma gång. Det är väldigt viktigt inom den lutherska läran, begreppet både och. Luther själv använder begreppet simul. Simul justus et peccator. Simul justus et peccator. Det betyder både rättfärdig och syndare.
Vi är inte antingen eller. Vi är både och. Så när Jesus berättar liknelse gäller det att inte hamna i den där fällan att man stoppar ner sig själv i ändra facket. Är jag det borttappade fåret? Eller är jag en av de 99 som höll sig till flocken? För nog är vi för det mesta, lite till vardags, både och. Ibland är det förstås alldeles tydligt att jag är ett borttappat får. Ibland upplever vi det verkligen som att vi blir upphittade igen. Och inget kan vara så svårt som att känna sig vilsegången och borttappad av Gud själv. Och inget kan nog vara så stort och så vackert som att man blir funnen igen och införlivad i gemenskapen med Gud. Ibland, ja oftast, är det nog snarare vi själva som tappar bort oss. Eller kanske vi gömmer oss för Gud. Gömmer oss på grund av rädsla eller skam, besvikelse eller ilska. Vi kanske till och med gör slut med Gud av ett eller annat sätt. Också detta en smärta och en sorg. Och så glädjen när vi äntligen vågar komma fram i ljuset igen och återuppta relationen och samtalet. Då är det fest i himlen. Då gråter Gud glädjetårar och säger: här har jag stått och kramat din bortvända rygg så länge. Äntligen får jag se ditt ansikte och le rakt in i dina ögon. För så är det nog också med tron, med relationen till Gud. Det är simul, det är både och. Vi kan känna det som att Gud är långt, långt borta och känna oss övergivna och ensammast i världen. Men samtidigt är Gud alltid nära. Även när vi vänder ryggen till av ett eller annat skäl. En av mina favoritsalmer i Bibeln, Psaltaren 139, så står det så här: du omger mig på alla sidor. Jag är helt i din hand. Var skulle jag komma undan din närhet? Vart skulle jag fly för din blick? Stiger jag upp till himlen så finns du där. Lägger jag mig i dödsriket är du också där. Tog jag morgonrodnadens vingar, gick jag till vila ytterst i havet, skulle du nå mig även där och gripa mig med din hand. Om jag säger mörker må täcka mig, ljuset omkring mig blir natt, så är inte mörkret mörkt för dig. Natten är ljus som dagen, ja själva mörkret är ljus. Visst är det fantastiska ord, så vackert, som så fint beskriver den där absoluta närheten till Gud. Det är en kärleksfull närhet, en nådens blick, en ständig inbjudan till fördjupad relation och ett fortsatt förtroligt hjärtas samtal med den som har skapat och känner mig alltigenom. Så kanske kan evangeliet för idag också få vara lite simul, lite både och. Det kanske både berättar om den där stora hemkomsten som många vittnar om och som säkert många av oss också har upplevt när man har känt sig riktigt, riktigt långt borta från Gud och så hittar man hem igen. Och om den där ständiga inbjudan som finns där för att fördjupa relationen. Att låta ännu lite mer av ens liv och uppmärksamhet, tid och energi får riktas mot Gud. Att komma till nattvarden, att vara med i bön och sång, att rikta sig än mer mot Gud. Gud som aldrig någonsin vänder sig bort, utan låter sitt ansikte lysa över oss. Varje dag, varje sekund, i varje andetag. Amen.
Då ska vi tillsammans få bekänna vår kristna tro i trosbekännelsen. Och du som kan och vill får gärna stå upp. Vi tror på Gud, Fader, allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmännelig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Låt oss be vår förbön. Till dig som känner oss alla och som sörjer när vi lämnar dig, kommer vi i bön för alla som gått vilse i livet. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi kommer till dig och ber för vår värld. Vi söker efter det goda, men ändå går vi ofta vilse. Sök oss, finn oss och möt oss, Gud. Vi ber för alla som styr över vår världs utveckling. Hjälp världens ledare att vara öppna
för människors behov. Låt dem se ditt ljus som visar vägen till livet. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Till dig bär vi fram kyrkan med sin styrka och svaghet. Ge oss ny riktning när vi gått vilse bland alla lockande, märkliga, farliga möjligheter som världen ger. Fyll oss med din ande när vi tappat modet och ge oss styrka när vi förlorat kraft och vilja. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Gud, vi ber för oss själva, var och en ur djupet av sitt eget liv. Hjälp oss att se att du älskar oss och mod att ta emot din kärlek. Lyft oss upp ur djupen när vi tappar tron på oss själva och sök oss när vi inte orkar söka dig. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för biskop Sören och vårt stift, med alla församlingar och all verksamhet som finns där. Vi ber för möten mellan människor, för gemenskap och trygghet. Vi ber också för våra systerkyrkor runt om i världen. Den skotska episkopala kyrkan, Argyll och Öarnas stift, biskop Keith Riglin. Kyrkan på Irland, Connors stift, biskop George Davison. Den evangeliska lutherska kyrkan i Danmark, Lolland och Falsters stift, biskop Marianne Gordon. Gud, vi ber för dem som döpts i vår församling, för Hannes, för Viggo och för Ester. Låt dem växa i tro, välsigna och bevara dem och deras familjer nu och alltid. Gud, tack för kärleken och gemenskapen mellan människor. Och idag ber vi för Ann-Louise och Jimmy som har ingått äktenskap. Bevara dem i din nåd och kärlek. Välsigna deras liv tillsammans. Gud, din nåd bär i liv och död. Vi minns och tackar för dem i vår församling som genom döden har tagits ifrån oss. Tyra, Inger, Sofia Forsberg i en ålder av 96 år, 3 månader och 23 dagar. Hans-Åke Fredriksson i en ålder av 69 år, 2 månader och 6 dagar. Ann-Kristin Margareta Johansson Olsson i en ålder av 60 år, 5 månader och 8 dagar. Gundla Ingrid Järpe Magnusson i en ålder av 92 år, 8 månader och 22 dagar. Annika Maria Palmqvist Jansson i en ålder av 67 år, 1 månad och 21 dagar. Aina Marita Söderström i en ålder av 82 år, 11 månader och 2 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut dem i din tröst och låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Du ger oss hoppet, modet och kärleken tillbaka
Jesu namn. Amen. För Gud. Fria våra hjärtan. Låt vårt tack till Gud strömma fram. Livets Gud är här och tack och lov. Ja, sannerligen du ensam är värd vårt lov, allsmäktige Fader, helige Gud. Dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Han är det levande brödet som kommit ned från himmelen för att ge världen liv.
Den som kommer till honom skall aldrig hungra. Och den som tror på honom skall aldrig någonsin törsta. Därför vill vi med dina trogna i alla tider och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Välsignad är du allt levandes skapare. Välsignad är du Herre över rymd och tid. Välsignad är du alltings ursprung och mål. Du som är som en fader och en moder för oss. Du har kallat oss att vara dina medarbetare. Välsignad är du. Vi tackar dig för Jesus Kristus som du har sänt att tjäna och ge liv. Att förkunna frihet för de fångna och ge ditt rike till dem som hoppas på dig. Han levde vårt liv och dog vår död. I sin härlighet hos dig ber han alltid för oss och kommer åter för att döma levande och döda den dag du har bestämt. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd, tackade, bröt det och gav åt lärjungarna och sade: tag och ät. Detta är min kropp som du utger för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade och gav åt lärjungarna och sade: drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod som blir utgjutet till många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Stort är trons mysterium. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi. Till dess du kommer åter i härlighet. Gud, sänd din ande över oss och dessa gåvor. Och låt oss som får del av hans kropp och blod bli människor som hungrar och törstar efter rättfärdighet. Ge denna värld som vi älskar ett nytt ansikte med rättvisa och fred överallt. Skänk oss genom Jesu Kristi kraft den fred vi inte själva kan skapa. Han är din son här i vår mitt, den nya människan, vår framtid och vårt hopp. Genom honom välsignar vi dig i din heliga ande. Vill vi prisa ditt namn idag och alla dagar från evighet till evighet. Amen.
Vi ber nu tillsammans den bön som Jesus Kristus själv har lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Brödet som vi bryter ger oss gemenskap med Kristi kropp. Så är vi fastän en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid var med er. Herrens frid. Allt tillrätt. Psalm 768. Du omsluter mig på alla sidor och håller mig i hand. Du omsluter mig på alla sidor och håller mig i din hand. Omsluter mig på alla sidor.
Vi har nu tagit emot Herren Jesus Kristus. Han bevarar oss till evigt liv. Amen. Gå i Herrens frid. Låt oss tacka och be. Tack Gud för att du låter oss som delar vin och bröd också dela kärlek och lidande. Hjälp oss att vara ett svar på din kärlek som du uppenbarar i Kristus, nu och alltid. Amen. Och så emot Herrens välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn.
Låt oss så gå i Guds frid. I vår Herres Jesu Kristi namn. Amen.